man får armbåga sig fram. Man måste ju försöka, man kan inte ge upp, men som sagt att det hade varit mycket bättre om det varit arbetsgivare som hade varit här. Men detta är bemanningsföretag. Så har man inte den kompetensen som de söker, så står man där. Företagen söker bland annat svetsare, CNC-operatör, ekonomiassistenter, verkstadsmekaniker och säljare. Vi talade med ett säljbolag inom Telekom som fick in många CV. Ja, det har gett jättebra resultat. Vi har mått många, många bra kandidater, så det är jättebra. Vad söker ni för typ av folk? Vi söker säljare, duktiga säljare. Alla som har den här egenskapen av försäljning, så det är inte så att vi tittar på erfarenhet eller utbildning, utan duktiga säljare. Under oktober i år var 1565 unga vuxna mellan 18 till 24 år arbetssökande i Helsingborg. Det är en minskning med 2% om man tittar på samma period förra året. Pernilla Krantz hörde med facket som var på plats om vad som gäller vid anställning på bemanningsföretag. Det är jättelätt att folk utnyttjar, speciellt oss ungdomar som har precis tagit studenten och allt det. Och vi har absolut ingen aning om vad man ska fylla i för papper och allt så. Så de kan vi bara säga, ja, om du ska fylla i det och detta pappret. Och så bara helt plötsligt så visar sig att de har totalt grundlurat den. Vad tycker du om att det var så många olika företag på samma ställe? Ja, det var bland annat väldigt rörigt på ett sätt. Men samtidigt så var det ju väldigt kul att se hur olika företag har det. Alltså vad de arbetar med och hur de vill hjälpa liksom ungdomar och vuxna med att just hitta jobb.